Jaha, hej och välkommen till ännu en video. Och det var ju ett tag sedan vi var i farten sist. Ja, det var ett tag sedan nu. Det var det verkligen. Och den här gången och i den här videon så ska vi faktiskt ta och kommentera och lämna lite åsikter. Alltså våra grejer kring. Jag har gjort det förut i en video, fast på en annan kanal. Men vi kommer att komma till det igen sen. Och det gör att vi tar om nästan typ samma sak, fast det blir inte riktigt samma sak. Nej, eftersom nu är jag med, det var jag inte då. Exakt, så det blir en viss skillnad. Så det blir mina åsikter. Ja, men exakt. Nej, men jag tycker väl att vi kör igång. Jag ska spela upp lite ljud här. Nu har vi inte några mickar på oss, vilket skapar kan lite eventuellt problem. Men vi testar. Okej hörni, igår så försökte alltså jag och Arman hitta nya kreatörer på TikTok för att utveckla nyheterna. För att TikTok ska tydligen vara the shit. Sen där vi pratade om att gammelmedia jobbade fel och borde ta lärdom av den nya generationen. Det var då ett stolpskott som kommenterade under videon att vi på YouTube... Så här är det. Clue News har under så länge jag kan minnas. Jag har tittat på Clue News sen evigheter tillbaka. Verkligen. Därför att det ska vara någon form av nyhetskanal. Men det sista året, tycker jag, ett år tillbaka, så har den här mannen totalt tappat det på många sätt. Därför att det blir mer och mera lekskola. Det blir mer och mera påhopp på enskilda personer, bland annat på oss också. Han ska alltid få förolämpa, göra sig lustig, kränka med olika typer av kommentarer. Det kan vara allt ifrån en snubbe som dansar som är över 30 plus. Det är på TikTok då, det kommer vi till. Baktala andra över deras... Alltså, att säga någonting om någon i syfte att få den personen att framstå på ett sätt som han inte har en jävla aning om hur den personen är i det privata livet. Förlöjliga personer. Komma med egna åsikter. Lägga in egna värderingar. Är det fritt för honom att bara få göra det? Men så fort någon annan gör det på honom, då så blir det helt plötsligt jävligt allvarligt. Ja, men sen när inte han har något så här att hoppa på dem så, då går han på utseende. Ja, det gör han. Han är väldigt så där också fixerad på... Ja, men det är alla de här grejerna. Det är inte bara liksom att han gör de här grejerna som jag säger, utan det är även det som du är inne på nu. Men han gör väldigt mycket mot väldigt många i alla, någon gång i hans inslag. Och det är det som jag kan lite grann så tycka att du har levt på något sätt i, som man kan säga, eller som man sa förr, i en skyddad verkstad. Du är inte, som jag har sagt, allmänbildad. Det står jag för. Därför att du är inte påläst någonstans. Du kan inte prata rent. Han kan inte läsa. Jag vet inte om det har med dyslexin att göra. Det vet jag att han har, läs- och skrivsvårigheter. Det vet jag ju. Sen det har han ju själv. Men det är att... Antingen så stressar han sig genom någon nyheter, eller så... Vad fan gör han egentligen? Jag blir inte klok på det, för att han säger saker och ting på ett jävla dåligt Göteborgs humoraktigt sätt. Men han försöker få det roligt. Ja. Alltså han försöker ju att få in humor i allting. Och en nyhetskanal ska väl inte... består av humor. Nej,
Tänk om vilken radiostation, vilken radiopratare, eller, vare sig det är bara online-radio eller om det är den gamla typen av P1, P2, P3, P4 eller vad fasiken det nu än är, eller Energy eller någonting. Tänk om alla skulle börja bete sig, eller någon skulle bete sig så som Clue gör, de skulle åka ifrån sitt jobb. Mm. För att det finns någon form av grundjournalistiskt beteende som man bland annat lär sig på journalisthögskolor och så vidare. Man lär sig det i den allmänna, liksom, vad heter det? Allmänbildningen. Alltså att vara allmänbildad. Och jag tycker verkligen inte att Clue är det. Någonstans. Hur han har kunnat vunnit det priset som han pratar om. Ja, men det är ju liksom, jag vet inte. Jag tycker att det är lite löjligt därför att då har de inte riktigt kanske hängt med lång tid tillbaka. De har inte gått igenom hans videos. De har inte liksom, förstår du? Det är en sak att... Om man kanske kollar på vissa grejer och bara, ja, det här var ju bra gjort. Ja. För vissa saker kan han ju vara jag bra. Säger, jag håller men med dig. Sen när han börjar tramsa runt då... Nej. Då fuckar han liksom ur alltihop. Mm. Han förstör för sig själv. Men jag vet inte publiken liksom om det är. Men vad fan, jag är ju tydligen, det kommer vi snart komma till. Han ser ju mig och Carina på ett väldigt speciellt sätt. Men det kommer vi till. Det kommer vi till sen. Men vi fortsätter lyssna på det här. Bär gammel media och TikTok är den nya generationen. Okej. Okay. Mm, den här killen kanske har rätt. Eller han, hon, hen, sis, han. Jag vet inte vad... Men bara det där? Bara det här, att skratta och hånfullt han, hon, hen, det... Stolpskott. Ja, för alltså, det är det här jag menar med att förlöjliga, kränka och alltså, alla de här formerna av nervärderande av andra individer. Och även om han kommer, men det är bara på ett humoristiskt sätt. Men det är ju inte humor för att inte ens jag eller många andra med mig skrattar åt det. Kanske de här barnen som sitter och tittar tycker, hihi, vad kul han är. Ja, de kan ju tycka att det är kul, men... Men vad fan, riktar han sig? Är han nya Pontus Rasmusson med nyheter? Är det det han är? Ja, men då ska han ju rikta sig till den 13-åriga publiken i så fall, om det är det segmentet utav publiken han vill ha. Vad är det han vill ha? Eller vill han ha vuxna, mogna människor som är typ 18-20 plus och däröver liksom? Eller vad fan ska han ligga någonstans? Ja, jag vet inte det. Det är det här jag inte heller blir riktigt klok. Vart, för att det är ju det beroende på inslag också. Så här. Vad håller han på med? Är det barnvideo eller är det riktat till lite äldre? Eller är det bad? Vi tar nästa, vi fortsätter. För nu har jag redan hoppat på och förlöjliga några här. Man får säga längre på sociala medier utan att bli fucking cancelled. Vad fan är det här? Två pensionärer som jagar spöken mitt i natten på TikTok varpå kvinnan är besatt. Hur gick du på? 35. Någon behöver ju ringa psyket när två personer i 60-årsåldern sitter och jagar spöken 3 på natten. Ja, och då kommer vi, nu är det ju oss då han hänvisar till. Då jag har gjort en video om det här. Och här kan jag tycka att här gör han sig inte bara lustig på våran. Jag skiter i för sig, han får göra varenda video med oss och vara lustig om han nu känner för det. Men inte det, syftet är inte det. Syftet är att för det första inte ha fakta. Leka spökjakt. Det leks ingenting. Leker Andreas mediumet spökjakt när han åker ut på utredningar? Eller leker Laxton spökjakt som sysslar mer professionellt? Har byggt en miljonpublik. Eller kanske mer än så. Med flera hundratusentals följare på alla sociala plattformar du kan drömma om. Leker alla andra människor, eller är det bara vi som leker någonting? Vi har tagit det ytterst seriöst. Därför att vi har 19 år av erfarenheter bara i våran egen bostad av konstigheter. Och att vi är uppe i Borgvattnet. Vad vet han om Borgvattnet och pressgården?
Ja, till exempel. Han har väl inte ens varit utanför kommunen. Nej, han har inte varit utanför knappt Stockholms stad, eller vad säger jag, Göteborgs stad. Han har ju liksom, det är det här jag menar, han är för oallmänbildad. Han sätter inte in sig i nyheterna han presenterar. Utan han ser någonting så han egna åsikter, egna värderingar och egna tankar. Och på det bygger han sina nyheter på. Och kommenterar att 60 plus. Ja, eller? Och sen är vi pensionär. Tänk om jag, som jag sa i förra videon, tänk om jag hade varit fan pensionär. Jag jobbar med samma sak sedan jag blev myndig. Jag har drivit IT-företag i över 20 år. Jag menar, vad vet du för fan? Fråga då istället. Ja, men gör lite efterforskningar. Om jag ska göra 5 videos om Clue News, då kommer jag kanske gå och fråga. Om du inte vill svara, då kommer jag rota i din, ända från din barndom, alltså från din skolgång hela vägen till den jävla dagen du gjorde senaste videon. Om du inte ska svara på mina frågor, om jag vill göra ett, alltså jag vill vem är Clue News? Vilka är Thomas Carina? Kontakta de personer du ska göra inslag om, som du säger att du gör. Ja, vi fick ett svar från. Ja, du fick ett svar. Ja, bra. Då har du gjort någonting rätt. Men du måste ju vara påläst. Och sen att jag skulle vara besatt. Ursäkta. Han har ju inte hört talas om det här. Det var ju det jag nämnde också i förra videon. Estes-metoden. Laxton är ju brutala på Estes-metoden. Om han ens hade googlat upp Estes-metoden, vad fan är det för någonting? Nej, han gör inte, därför att han gör inte efterforskningar. Nej. Och så då passar det så jävla bra att komma och ha fördomar. Ja, men, och sen förresten, som jag sa i förra videon, vad är om jag nu hade varit 60-65 pensionär? För det var ju det uttrycket du använde. Om jag hade varit det, ger det mig något förbud att göra videos eller TikTok eller Instagram eller YouTube-videos? Är det åldersgräns? Finns det en övre åldersgräns, Clue News? Gör det? Borde inte du heller få vara på YouTube? Nej, därför att inte du, på TikTok? Nej, för att då är han ju, då, i hans fall så är han ju oallmänbildad, ointelligent. Han kan, för de vet ju inte, han vet ju inte om till exempel den här gubben, eller den här snubben som stod och dansade på TikTok är en väldigt känslig människa. Ja, han kränker honom regelrätt, därför att han vet ju ingenting om honom. Nej. Han har inte skickat honom någon meddelande på TikTok och frågat, hej, skulle du kunna presentera dig själv eller någonting sånt där. Han vill ju, Clue skiter ju i individen, han bryr sig om siffrorna. Men, kolla hur mycket jag har fått efter det här att du är besatt. Ja. Alltså, fort vi går live så kommer det alltid någon som säger, är du fortfarande besatt? Man bara, du är sjuk i huvudet. Ja, gå till Clue och grina. Ja, men precis. Det är lite grann så här, men det är ingenting att bry sig om, för det gör vi ju inte. Vi blockar. Nej, men tänk om jag hade haft psykisk ohälsa. Precis. Då hade jag varit knäckt. Då hade jag mått jättedåligt. Men det skiter ju han. Han bryr sig inte om du skulle vara. Nej, liksom det är så här, bara han som får må dåligt. Naja, det är bara han. Och det kommer vi komma ingen till annan. Sen hur jävla dåligt han egentligen mår nu då. Men vi kommer till det. Vi fortsätter. På en TikTok live. Och igår, för att kolla runt lite, jag såg så här typ 2 stycken 50-åriga personer, alltså ett par, som lekte spökjakt. Den ena kvinnan där i förhållandet var ju, hon var ju besatt. Mannen pratade då med något spöke igenom sin fru. Vi swipade vidare och så hittade vi Sonny. Och Sonny själv säger att Sonny är en sån. Väldigt starka ord. Sonny är en sån, säger Sonny själv på TikTok. Väldigt starka ord, och så skrattar man hånfullt emot den. Alltså, det här, och han säger att jag har gjort mycket. Ja, men vi kommer komma sen till vad han själv säger. Det var ju också det när vi var i Borgvattnet. Han säger, de här gamla pensionärerna sitter klockan 3 och jagar spöken. Ja. Han kan inte ens klockan, människan. Nej. Han går in i våra live på TikTok och tittar. Klockan var typ 22, 22.30. Där var hon någonstans,
Alltså är det 3 på natten? Alltså det är det här som som får Hanna framstå som en jävla idiot i mina ögon. Mm. Det är det här som får mig att tycka så jävla föraktfullt om den här personen. Mm. Jag har aldrig tyckt så här illa om Micke. Ja, men jag har inte gjort det om honom genom tiderna. Ja, vi har ju honom historiskt ifrån vår Twitch. När han kom in för några år sedan med Verse. Eller Verse bjöd in, för Verse är en gammal vän och bekant. Men skitsamma, han bjuder in Clue till vårat och sen så blir det värsta grejen. Och Clue men blir lite... Men då blev han kränkt. Då blev han ju kränkt. Och för mig. Ja. Och då sitter han och säger, ja, men då tycker jag du kan försvinna från din egna stream, säger han ju till Carina. Jag menar liksom... Att ens bete sig så där i en stream där man sitter inbjuden av någon annan, gemensam då dessutom bekant till oss och till honom, och beter sig så där svinaktigt som han gjorde. Men han blev ju inte omtyckt. Nej, han blev inte omtyckt av våra tittare och följare som är kvar än idag efter 5 år liksom. Så att, jag menar, ja, det är ju... Jag bara skrattar åt honom. Ja, men det blir ju lite grann, det blir ironiskt, det blir ju kul liksom samtidigt. Men med ett jävla beteende, hur han kan... Ja, vi släpper det. Och den här gubben behöver ju hitta Gud. Men fuck it, nu åker vi. Hitta Gud. Och så skrattar han. Och så skrattar han igen. Hela tiden är det såna här grejer. Han hånfullt har en känsloåsikt om det här. Jag vet inte om jag är ond för att jag skrattar åt det här, men... Ond är du nog inte, men du är väldigt respektlös. Mm. Du är en av de absolut mest respektlösa personerna online. Nu är du inte det i det sociala, för jag har inte träffat dig, så jag vet inte. Men jag har träffat många andra som är otroligt inte vet vad ordet respekt är. Men du är jävligt respektlös. Mm. Sen evigheter lång tid tillbaka. Och det här är någonting som har fått... Det känns som att det är storhetsvansinne. Oh ja. Alltså, det är det. För att han vill ju kunna leva på det han pysslar med. Och om det då svänger en vecka att det blir lite dåligt, då bara fan. Och så och då kommer vi in till det här där allt mer och mer har varit natural hemp fire med reklam, alltså stolt sponsor, bla bla, ja, och så vidare. Det här har ju Rask kört mycket förut också. Och sen det här BC Game-grejerna. Jag menar, han kan komma med vilka... Han har ju kommit ut med massor med så här datumgrejer och det var business-licens då, så här. Det har aldrig varit det. Alltså, han gör... Inte ens i svaren... Nej, det var inte... Han sa att det inte var licens, men det var det ju. För det är ju... BC Game aldrig nej, haft en licens. Inte dem, nej. Nej, det var de jag pratade om. Ja, det är de jag pratade om. Jag trodde det är de gjorde förut. Nej. Nej, och BC Game är ju en... Jag menar, vilken 13, 14, 15, 16, 17... Vem som helst kan skapa sitt konto. En 8-årig. Jag menar, Krippa. Han... När han startade sin Twitch livestream, när han började med Twitch här nu för en tid sedan, då sätter han upp en Discord. Och så sitter han då till flera tusentals personer, han vet inte vilka de är, och säger det, bara ni joinar, bara ni signar upp på det här. Ni behöver inte spela, ni behöver inte göra någonting. Så får ju han en avkastning, även folk att klicka, även om den personen aldrig spelar. Så ger det ändå, det där klicket, ger rätt bra avkastning. Och sen dessutom samarbetet i sig är ju precis som Anjo och det här, det har varit upptaget, vi kanske får reagera på det sen i en kommande video. Men där är det ju också så att du får ju de här pengarna i den här potten som egentligen är bluffpengar, och så spelar du och vissa av de här som jag har det här, Sampe, Hiton och det här, de får ju antingen typ så här 15-25% eller vissa kanske ännu mera
av den summan som de vinner. Det beror på hur mycket reklam de gör också. Ja, det är också. Och sen är det inte bara numret, hur många personer de signar upp sig, oavsett om de spelar eller inte. Mm. Och sen är det ju vilken deal de får, så att säga. Hur mycket tittar de når ut, men det är många parametrar. Mm. Men det tittar man på Kristoffer eller Krippa, och sen så tittar man på vad heter det, Clue, som har, jag menar, ett par hundratusen följare, en kvarts miljon. Och på det viset når ut till en jävuls massa människor. Och det räcker bara med någon enstaka procent varje gång han gör det här. Och han har gjort det 11 gånger liksom. Han har ju fått mig förbannad. Ja. Så att, Clue alltså. Ja. Så att det är liksom, det ligger där hela tiden lite där och gnager i mig. Mm. Och jag vill bara nypa. För det var en gång, ingen gång, det där med Twitch för ett par år sedan. Ja, men det kunde jag lägga bakom mig på ett sätt. Ja. Men jag tyckte han var en skitstövel. Jag tänkte aldrig mer kolla. Nej, ha med honom. Alltså, man sponsrar inte en sån där jävel. Nej. Och sen, sen får vi ju det här skickat till oss när vi kommer hem. Ja. Ifrån Borgvattnet. Han var jävligt snabb på att lägga upp det. Ja, det var han jävligt snabb på faktiskt. För vi kommer hem, går och lägger oss 2 timmar, ja. 3. Mm. Då hade ju Rosa Aper som var med då. Ja, en smeknamn på en bekant. Och hon var ju kvar hos oss, så att hon kommer ju och skriker att nu har Clue gjort dem er. Nu har jag fått det och sett allting, och då var det ju att då kollade vi ju. Ja, kolla vad det var för någonting. Och då lackade ju jag. Ja, jag gjorde en liten video på en annan kanal om det. Vill man så kan man ju se det. Jag fick inte vara med i den videon, tyvärr. Nej. Vi fortsätter. Det är också det här, källan, faktaunderlag. Mm. Du är värdelös för att vara Sveriges största nyhetskanal online. Så är du också Sveriges sämsta på att ha bra fakta. Du kanske har det på vissa delar, men du har fan inte det när det kommer till såna här saker där du inte vet, eller du kan inte, du är inte allmänbildad, du förstår inte hur saker och ting i samhällets olika saker fungerar. Du är inte påläst. Och det gör det ju, inte bara i mina ögon, utan det blir väldigt många som vet sånt här, skrattar ju åt det. Det blir ju roligt. Ja, men vi går vidare och pratar om en av de mest kända Fortnite-kreatörerna just nu på vår plattform, vilket då är Ninja. Han har nu kommit ut och meddelat sina följare att han fått hudcancer. Okej, så det här var alltså en årlig kontroll där Ninja hade gått och kollat upp sina födelsedagsmärken. Ninja hade gått och kollat hans födelsedagsmärken. Födelsemärken. Vadå födelsedagsmärken? Vi tar det en gång till. Fyller de år? Sina födelsedagsmärken. Gå och kolla upp sina födelsedagsmärken. Föredragsmärken. Nästa gång så är det föredragsmärken, födelsedagsmärken. Men inte födelsemärken någon gång. Nej. Det är bara uttalsfel hela tiden. Mm. Nu kan ju det här ha med dyslexin och det här att göra. Det får man ju ursäkta. Men det blir lite komiskt när du ska vara Sveriges största nyhetskanal. Där du inte pratar rent. Där du säger fel. Du har ingen fakta. Du är inte faktaunderbyggda grejer. Det är påhopp på enskilda individer. Nästan i princip i varenda video. Men det är ju det. Skulle någon annan säga fel saker, då skulle ju han hoppa på dem. Ja, det är klart, för då kan det bli av nyhetsvärde. Men då gråter ju han. Ja, han gillar ju inte att bli påhoppad, för han är ju så känslig. Psykisk ohälsa, du vet. Man måste ju tänka på han. Han mår ju så dåligt. Han mår tydligen sämst av alla bara det kommer till de som har haft psykisk ohälsa i det här landet. Men då ska det inte låter han, ju så. Då ska inte han sitta och göra nyheter. Nej. Om han mår så dåligt. Nej. Och sjukskriv dig. Skaffa ett vanligt jobb sen. Om du inte klarar av det här.
För att alltså, jag menar, det är ju så. Och samma sak med det här med din son och det här och allt. Ja, det kan vi ta sen. Det kan vi ta sen. Slagsmärken för att ha utfört svindelihärvan. Svindeli, säger han. Svindeli. Det heter svindleri. Alltså, det är så mycket uttalsfel. Det är det här jag sa i den andra videon jag gjorde när jag gjorde det som en svarsvideo eller reagera på vad han hade sagt om oss då angående det där med TikTok och utredningen uppe i Borgvattnet. Det är ett återkommande faktum att det som jag sa, och då gick jag på grovt på han och just det här, ja men du är analfabet. Och jag vill inte säga så här för att ja, men du har ju haft läs- och skrivsvårigheter förr i tiden. Ja, jag har lite. Vissa saker kan vara svåra att uttala. Ja. Men då skiter jag, då försöker jag formulera om mig istället. Så att det ska bli mer... Bli rätt. Ja. Än att jag sitter och försöker med någonting. Alltså jag säger det att jag ska ju inte sitta och göra nyheter. För att det skulle ju bli fel när jag läser ibland. Ja. För det märker jag ju när vi streamar och det, men där rullar ju texten och det är liksom... Mer levande. Ja, det blir det att man läser fortare. Ja, och då kan det men bli också. Men ändå här kan han sitta och öva in. Precis. Det är det jag gör mycket. Om jag ska prata om någonting och jag behöver säga vissa ord. Som att vi skulle göra någonting. Ja. Vi har ju aldrig manus. Nej. Men skulle jag få det, då skulle jag försöka läsa det högt. Jag kommer att tänka på en sak. Jag kan ge Clue ett jävligt hett tips. Det finns ju en prompter, Clue. Det finns en prompter från Elgato. Den kan du köpa. Då kan du lägga in ditt manus. Och då kan du ställa in hastigheten på det. Och skriva in den texten. Så kan du prata av texten. Av hela din video. Av hela nyhetsgrejerna. Så att om du vill tas mera seriöst. För du kommer ju säga massor med saker här på slutet. Om du vill tas mera seriöst, vill upplevas mera mogen, upplevas mera genuin. Då kanske Elgatos prompter kan vara någonting för dig. För den är dyr, men det är också rejäla grejer. Du vet att Elgato är Elgato. Det är, jag har ett streamdeck, ett pro-streamdeck här bredvid mig. Och jag menar, det är fantastiska saker. Ta och skaffa kanske ett sånt, så kanske du skulle underlätta ditt sätt att bete dig. Då kanske det inte blir det här skrattandet, förnedrandet, kränkandet, påhoppen, förlöjligande. Och nu kommer vi få... massa skit av folk att varför sitter ni och klankar ner på hans uttal? Ja, men varför sitter han och klankar ner på folk? Ja. Kan ju vi säga då? Och på oss? Men vi reagerar ju på hans sätt eller hans videos eller hans uttalanden. Det är ju det handlar om. Vi har en åsikt. Det här tycker vi. Ja, men då är ju den här videon. Men om du skulle be mig läsa upp en text här för er. Då skulle jag ju vilja läsa den innan vi filmar. Mm. Sen skulle jag ju... Känner jag att det är något ord som är svårt, då skulle jag ju fråga dig. Ja. Hur uttalar jag det här i så fall? Ja, ja. Och sen försöker man ju öva in det där. Ja, för mig är det naturligt, men för honom så... Ja, ja men jag skulle ja, jag ha gjort det. Ja, jag vet det. Jag vet det. Men han försöker ju bara köra på. Han improviserar... Och så blir det lite fel. Det blir ganska mycket fel. Men vi skiter, vi kör vidare. Åklagaren Kenneth Larsson som ledde utredningen kring svindelihärva jämfört serienummer. Svindleri, ja. Ja, guldtackarna från svindeliskandalen jämfört serienummer på guldtackarna från svindeliskandalen.
Okej, okay, min gräns är nådd nu. Jag tycker det här är oacceptabelt. Är det fel av mig nu att använda min plattform för att få ut det? Ja, kanske för att jag är en nyhetskanal. Det här ska vara nyhetsgrejer och lalalala. Men i 2 års fucking tid så har jag försökt branda om, vara opartisk. 2 års tid har du försökt att branda om och vara opartisk. Det har du sagt, han med fan i varenda video. Mm. I typ varenda kommentar som du någonsin gör. Och ändå sitter och ramlar av stolen. Ja. Du fjollar dig, du skrattar, du hånar, du nedvärderar. Alltså jag kan sitta här hur länge som helst och säga vad du gör. Jag skulle kunna sätta mig efter inspelningen av den här videon och gå tillbaka de senaste 50-75 videorna du har publicerat av nyheter och klippa ut saker och ting som du gör emot personer. Både vare sig de är offentliga eller inte så jätteoffentliga. Och sen så är du ju väldigt inställsam. Det är också någonting som man kan spy på. Du är väldigt inställsam till vissa individer, bara så de är väldigt alltså känd i Sverige. Han skiftar också väldigt mycket. Mm. Sist så vill han ju verkligen bara len i munnen mot Bianca till exempel, fast det fanns en del saker där som andra kritiserade. Mm. Säger vi det är över miljonpubliken som kritiserar. Och det var dumt. Det var taskigt utav folk att göra sig så. Mm. För då vill man ställa in sig till. Man lite grann styr sig själv efter eget tyck och smak. Gör inte det. Gör det du ska göra. Presentera nyheter. Gör det sakligt. Gör det rätt. Och så, ja, det är min åsikt. Det är så jag skulle vilja. Ja, jag vet inte. Det är många andra också. Ja. Artist, jobba på mig själv. Gör det bättre. Jobba på dig själv. När fan har du gjort det? Liksom, det är ingenting som syns i videosarna. Nej. Men den här mannen vägrar att ge sig. Det spelar ingen roll hur tyst jag är. Han är manisk. Det är liksom 16, 17, fucking 18 videos på min kanal. Och det är ingen kritik heller. Någon enstaka video har varit kritik. Absolut, tummen upp till dig. Men de mesta är bara förlöjliga mig, förminska mig, trycka upp tröjor på min familj. Sätta... Exakt. Vad du har gjort i flera år. Mm. Förlöjligar, förminskad. Vad fan, det är ju det vi sitter och pratat om nu. Ja. Jag vet inte hur länge. Och nu kommer det här att du anser att du har blivit behandlad så av Anjo. Alltså, nu får du fan Jag fattar inte hur i helvete du har suttit i flera år. Och betett dig så här jävla illa. Som liksom, du gör gällande att andra nu gör emot dig. Jag menar, vad fan... dubbelmoral. Mm. Jag kan göra det, men det får ingen annan göra. Jag har rätten att göra det här, för jag är en nyhetskanal. Så jag har rätt att säga. Så ni ska hålla käften. Så ni ska hålla käften. Och det är jag som får tycka och tänka om det här. Varför lägger ni er mina nyheter? Jag har rätt att vara så som jag är. Ja, men liksom, då får du ju vara beredd på att du kan få också kritik för ditt egna agerande. För det kommer ju kapp dig så småningom. Så är det ju med allting. Det kommer även om du springer... Karma is the bitch. Ja, lite grann så. ...bärnar på min son. Och han får inga konsekvenser för det här. Ingenting. Det räcker nu. Det räcker. Alltså, gå vidare med ditt fucking jävla liv. Okej, det här... Ja, det tycker jag du ska göra på det viset att du ska göra rätt. Du ska inte blanda in illegala saker, göra... shady business-grejer online. Saker och ting som inte är okej. Okay. Ja, men tänk dig om någon annan större offentlig profil skulle vi låta säga att Bianca Ingrosso, Pernilla Wahlgren eller vilken annan Björn Skips eller jag inte vet jag. Vem som helst bara, nej men nu ska jag gå ut och offentligt lyfta det här illegala kasinot som sysslar med bara, du kan inte spela på ett BC game om du inte investerar och köper och satsar i kryptovaluta. Det bara en sån sak visar ju shady shady. Mm. Så att du kallar oss det ena med det andra som du har gjort då i den där gamla skiten här i den där videon för ett halvår sedan. Jag bara så här, varsågod.
Titta på dig själv. Okej, hörni, igår så försökte alltså jag och Arman hitta nya kreatörer på TikTok för att utveckla nyheterna. För att TikTok ska tydligen vara the shit. Där vi pratade om att gammelmedia jobbade fel och borde ta lärdom av den nya generationen. Det var då ett stolpskott som kommenterade under videon att vi på YouTube är gammelmedia och TikTok är den nya generationen. Okej, den här killen kanske har rätt. Eller han, hon, hen, sis, han. Jag vet inte vad man får säga längre på sociala medier utan att bli fucking cancelled. Vad fan är det här? Två pensionärer som jagar spöken mitt i natten på TikTok varpå kvinnan är besatt. Hur gick du bort? 35. Någon behöver ju ringa psyket när två personer i 60-årsåldern sitter och jagar spöken tre på natten på en TikTok live. Vi swipade vidare och så hittar vi Sonny. Och Sonny själv säger att Sonny är en sån. Väldigt starka ord. Och den här gubben behöver ju hitta Gud. Men fuck it, nu åker vi. Jag vet inte om jag är ond för att jag skrattar åt det här, men taktkänslan är mad fan. Titta på dig själv. Och sen ska du kritisera då andra för att andra lägger fram någonting emot dig. Mm-hmm. Och tycker, alltså svara. Hade du aldrig haft med BC Game att göra, precis som många varit inne på tidigare. Nu säger jag också det, för jag kom på det. Om du inte hade haft med BC Game att göra. Men det hade Hiton, som för övrigt också är någon som vi också, eftersom vi har vistats på Twitch i 5 år, så har ju bland annat Hiton till exempel skickat ett par tusen följare i sina raider och grejer till oss på våran Twitch. Jag menar liksom, alla på Twitch, Hiton, G-punkt, Sloop till exempel, alla stora profiler vet exakt vilka vi är, och de har aldrig förlöjligat eller förminskat, eller snarare liksom, fan, Thomas Karina liksom så här, men fan, nice, de är roliga, de förtjänar det här, de ska ha det här, eller så här, eller man gör någon liten check liksom, vad gör de mer än bara hänger på Twitch. Men du bara kastar ut det spya. Du är lös i magen och sätter och skiter ditt lösskit rakt på oss. Bara för att du inte har någon källa. Alltså du har inte någon, du har ingen koll. Du är inte allmänbildad, du är inte insatt i. Men det roliga är ju, för du förknippar spökjakter med Jocke, Jonas. Och det var ju samma sak innan de började bekanta sig och skapade spökjakt ihop med LaxTon. Mm. När de åkte på olika ställen i Sverige. Lekte de också då eller? Var de på samma nivå som vi var? Och Daniel? Som var den som sydde ihop allt det här. Den som knöt ihop säcken med allt det här. Eller knöt ihop och gjorde klart då. Och var den som satt i mitt emellan, drog alla trådar inför samarbetet och alltihopa med spökjakt. Ihop med LaxTon. Förstår du vad jag försöker komma någonstans liksom? Jag bara försöker. Han förstår inte. Jag tror inte han kommer att förstå även hur mycket nej. Talar klarspråk. Skulle vi sitta och visa alla utrustningar och det, då skulle han säga att det är köpt ifrån Wish. Ja, eller något annat sånt där skit. Alltså han ja. Ja. Vi släpper, vi går vidare, jag vill bli klar. Det är ju lögn. Det är lögn. För det här har ju du gjort reklam för. Det här gjorde du reklam för bara en video sen. Eller två video sen. Men sen han hoppade ju på något nytt sånt där. Ja, Casino, jag vet. Ja, nej, men det var nej. Det var inte han. Nej. Det var inte Clue. Nej, det är en annan. Strunt samma. Mm. Du har precis haft reklam 11 gånger. 10, 11, 12 gånger. För det här de senaste månaderna. Så det här är ju, och du och jag vet att du har fått fantasisummer egentligen utbetalda. Jag är jättenyfiken på din årsredovisning för 2023. Det är jävligt intressant. För att
Du har ett företag och det har jag med. Och jag har drivit företag i över 20 år. Och jag har jobbat sen fan jag innan ens jag blev myndig. Och gjort rätt för mig på varenda jäkla krona. Men jag börjar fundera. Är det så att man fufflar och grejer beroende på vad man gör online? Är det det som de här som har lite publik så att säga, nej men nu tar jag ett samarbete med Matsmart. Ja just det, men då blir det där, då får jag fakturera, då vill jag ha 80 000 för det men samarbetet. Men han får ju ingen samarbete. Nej men vi säger annars. Det. Och sen nej, men nu är det ju BC Game, ja, men då tar jag 800 000 säger vi. Och så tar jag det på det här sättet då, upplägget då som de erbjuder. Alltså, det är det här jag menar. Så det man förlorar på ett sätt där, det tar man igen på det andra sättet där. Mm. Det är shady shady alltså. Vi snackar verkligen. Ja. Jag har inte längre något samarbete med dem och kommer inte heller ha något framtida samarbete med dem. Jag hoppas att du fått svar på din fråga nu och kan sluta vara så fucking manisk på mig och ge fan i min son. Ge fan i din son. Det är du som har lagt upp det. Det var ju så det började. Det var ju du som gjorde någon form av prank eller någonting annat med din son. Varför gör du det ens när du vet och att... Och varför lägger du upp det? Varför så? Lägger du ens upp något sånt på YouTube överhuvudtaget? Varför, om du bara hade tagit en bild så hade bilden blivit liksom... För mycket. Ja, men då hade den blivit använd så att säga. Det blir ju det. Så jag fattar inte, varför gjorde du det när du vet att det kan användas så att säga emot dig? Om du gör bort dig, som i det här fallet har du gjort bort dig... Under flera år. Mm. Nej, jag vet inte. Så ge fan i min son. Det är lite svårt för dig att sitta och hävda sånt där. Det är klart att du kan tycka det därför att det blir för mycket. Men du måste också förstå att... Ja. Och sen är du ju känslig. Ja. Du är ju känslig. Innerst inne, off cam, bakom kameran, hemma, inom de fyra väggarna. Och det... Det har du ju all rätt att vara liksom. Alla är vi människor. Och det är lite grann som du säger, ändå människa. Ja, det är vi alla. Men vad fan. Du har inte ensamrätten fortfarande att hoppa på någon. Vare sig oss eller någon annan. Eller bete dig förminska, kränka. Alltså bete dig som ett svin. Emot dem du gör nyheter av. Väx upp och gör det professionellt. Och gör ordentliga nyheter. Så kan jag nästan säga att du kanske når upp till en halv miljon med följare. Så sluta håll på och bete dig som en jävla bebis i lekskolan. För du är på den nivån i mina ögon nu. Du har varit ditt fucking år alltså. Okej, hörni, det här blir min sista story. För att jag känner att jag vill inte vara här. Det här är inte den kreatören jag vill vara. Jag vill inte hålla på med dramacontent. Jag har kämpat så hårt för att ta mig ur den här jävla Dramacontent och drama, det är det du är involverad i din nyhetsrapportering. Du rapporterar ju drama. Du bara längtar efter att det kommer drama. Ja, det är som dött du... på YouTube. Det händer ingenting. Nej. Inga nyheter att göra. Jag tjänar inga pengar. Ja, men liksom... Jag ska nog göra om min YouTube-kanal. Så försöker jag göra någon jävla skitdokumentärer. Som ingen vill se. Nej, det är väl... Jag vet inte fan. Nej, men allvarligt talat alltså. Du kan inte så fort någon ger sig efter dig. Eller har åsikt eller reagerar på ditt beteende. Så kan du inte frånsäga att det får inte ni göra. Det är bara jag som har rätten att göra det. Ja, men han är internetpolisen. Ja, jag börjar fan fundera det. Det kanske är så. Mm. Cirkeln och liksom gå min egen väg. Bygga Clunews till något större... Gå min egen väg. Har du tagit... Nu låter han som Krippa. Nu är det ju... Jag går min väg. Ja. Ge fan, ingen bestämmer. Jag går min egna väg. Jag gör som jag vill. Ja, gör det. Jävla tomte. Så får vi se. Det verkar inte gå så jävla bra. Dra ju 180 också. Rakt in i vägen. Jag kan vara mer stolt över. Jag har gjort mycket fel på Clue News. Jag har gjort mer roligt på andra spel. Ja, du har gjort mycket fel på Clue News. Du har gjort det roligt på andras bekostnad, ja. Och det var inte länge sedan. Jag har liksom haft dålig humor och så vidare. Jag ber om ursäkt för det. Jag är människa. Dålig humor, ja. Jag är bara människa. Om du har den insikten nu. Har du aldrig haft den förut genom alla dessa år?
Har inte du reflekterat på det här tidigare? Det är ju konstigt i så fall. För att jag tycker jag har hört det någon gång då och då. Men det är nu som du känner som att... Det känns som att du menar allvar nu. Men eller? Det är väl efter att men det är alltid så här när han blir påhoppad. Ja. Då är det att... Ja, jag har kanske gjort fel. Men jag ska förbättra mig. Sen bara... Och sen har du ju dessutom... Du hann ju inte... Det var ju flera år sedan du blockade oss av ingen anledning på till exempel Instagram. Till exempel Banson sa... Varför blockar du folk? Så här, vi har inte sagt ett skit till dig. Vi har inte ens skickat en punkt. Nej. Ändå bara, nej, det är dem. Okej. Bara för att det där hände på Twitch. Mm. När du kom sen, in och... Bara av den anledningen så bara, nej. Alla kommentarer. Mm. Som skrivs under dina videosar. Ja. Du bara, jag tar inte bort någonting. Sluta ljug. Du tar bort, alltså, sjuka 70% av kommentarerna. Du behåller bara de positiva. Du kan inte ta konstruktiv kritik. Nej. Överhuvudtaget. Någon försöker, jag sitter här och reagerar på allt det här. Men det kan inte du ta. Därför att du är så känslig. Han måste bli den mannen han är egentligen, den familjefaren han är, den mannen till sin fru han är. Han måste liksom step it up. För det här jävla fjollpersonerna att bete sig som en kärring, ursäkta, nu är det inget fel på kärringar någonstans, för att jag kan många gånger tycka att de är, och fruntimmer och tjejer kan vara betydligt smartare än vad vi är. Ja, än det här liksom. För den bättras och så vidare. Jag har gjort sjukt mycket fel förut som Clueless Swede. Och det är också den personen som Anjo hela tiden vill försöka måla upp mig som att jag fortfarande är. Att jag fortfarande är den personen. Jag tror inte att han vill det. Innerst inne så vad fan skulle... Jag tror att det är du som känner att du har svårt att tvätta bort den stämpeln från... Alltså från dåtiden. Från den tiden. Men... Han får ju nya stämplar varje video. Ja, nästan så. Så att det är ju inte vad han gjorde då. Jag vet inte ens vad han gjorde då. Nej, men jag vet. Jag tittade inte då. Så att, nej. Jag är inte den personen längre. Och jag skäms över den personen jag var för. Jag ber om ursäkt för de grejerna. Jag ber till och med om ursäkt till Anjo för att jag sa i ett privat samtal att jag ska sänka hela hans familj när jag blev sjukt arg efter ett bråk jag hade. Det är inte den personen jag vill vara. Jag vill inte vara en sån person. Det är också därför jag försöker göra någonting helt annat just nu på sociala medier. Jag vill också säga... Något helt annat? När börjar du med det? Jag har inte fan sett något sånt. När har du börjat med något helt annat? Du har din röda elaka tråd med ditt beteende i dina nyheter titt som tätt. Så jag tycker inte att du har ändrat någonting. Alltså, jag vet inte. Nej. Att jag ber om ursäkt för att jag sa att Anjo var en fet jävla kossa för att det är person... Ja, det är också så här. Men det visar ju att du fortfarande har det där i dig. Att du på något vis... Ja, men där kommer det här utseende. Han har ingenting att säga mer. Nej, så då blir det personliga påhopp istället. Ja. Det är det alltid. Det är alltid så. Förlorar man i en diskussion eller att i något sammanhang, då gör man så här precis som man gör. Man ger sig på... Och sen bara, förlåt. Ja. Det var inte meningen. Nej. Jag skulle inte ha sagt så. Nej. Jag grepp på det också. Inte en person jag vill vara. Jag kände bara att... Min gräns är nådd, liksom. Alltså, det är så här... Det tar aldrig slut. Nu har min son på en tröja igen, liksom. Och jag känner bara att... Min psykisk ohälsa har blivit så mycket värre. Sen allt det här drog igång, för att jag går hela tiden med en stress och en ångest över att Anjo ska hänga ut mitt barn, eller... Jag känner bara det räcker nu, alltså snälla någon, släpp mig, låt mig vara, låt min familj vara, gå vidare med ditt liv. Gör dina dokumentärer eller någonting, det räcker nu alltså. Och avslutningsvis
precis, Anjo. Det sjukaste av allt är att du har gjort en 16-17 videos på en person som har varit med på din kanal i ett avsnitt som handlar om psykisk ohälsa. Vi har varit vänner i så många år, Anjo. Och du vet exakt hur jag mår bakom kulisserna. Och du vet exakt vilka punkter du ska trycka på för att få mig att må sämre. Jag hoppas att du är nöjd. Du har vunnit. Grattis. Bara det där beteendet. Mm. Grattis, du har vunnit. Alltså det är lågt. Det är lågt att bara bete sig så här också. Mm. Jag menar, är det bara för att du vill ha dina, du vill ha sympatier, du vill ha medlidande. Ja, tycks synd om mig. Tycks synd du, om mig. Det är alltid jag som är utsatt. Det är, ja, men han vill ju också att folket, ska han ju inte ha lagt ut det här. Nej. Då hade han ju skickat det till Anjo privat. Ja. Men här vill han ju ha sympati av tittarna. Ja, det är klart. Han vill ha det här stället. Anjo har knäckt mig nu. Nu är jag så psykiskt förstörd. Så grattis, Anjo, du vann. Mm. Det som hjälpt mig, tyck synd om mig. Alltså. Ja. Nej, men det är precis som du säger. Det är precis som du säger. Det är så man uppfattar det. Ja. Och jag tror inte att vi är de enda två som faktiskt uppfattar precis så här. Ja, omöjligt måsämre. Du har vunnit. Kan vi gå vidare nu? Du har vunnit. Nej, du kan använda den här videon på din YouTube-kanal sen. Så här, jag heter Klo, han har vunnit. Det är så barnsligt. Det är så jävla barnsligt. Så att det finns inte. Det här beteendet. Klo. Mikael. Det här måste få ett slut. På det sättet att du kan inte. Du kan inte bete dig som du har gjort under så lång tid. Och sen förväntar att ingen ska kunna säga eller göra någonting tillbaka. Ja, men fort det är någonting tillbaka, då är offerkoftan på. Då är offerkoftan alltid på. Mm. Det är alltid, då är det liksom. Hjälp mig. Ja. Mina följare, snälla hjälp mig. Skydda mig. Mm. Det är lite grann på den nivån. För det här är ju typ som att gå och hata på Anjo. För nu har han knäckt mig. Precis. Nu kan ni rikta allt hat mot honom. Gå nu och hata på Anjo. Nu är jag förstörd. Nu är jag knäckt. Du får kritisera. Du får göra vad du vill. Men fråga annars om du inte vet. Ta reda på fakta. Smurf. Ja. Det är det som gör nyheter värda att kallas nyheter. Dina nyheter vill jag inte ens kalla för nyheter. För det är långt ifrån det när du attackerar folk i nästan varenda jävla nyhetsvideo du gör. Ja, tacka för mig. Ja, men jag också. Vi får se vad nästa video blir. Men jag är redo att. Jo, avslutningsvis. Jag har ju en till video. Jag har en till kanal. Jag funderar på att branda om den. Och byta ut namnet på den. Och göra om den i sin helhet. Jag är väldigt sugen på det, men jag har lite svårt att bestämma mig bara om vad som ska hända med den här kanalen. Men det får vi se, eller så fortsätter vi helt enkelt i den här inslagna vägen som vi började med den 1/1/2024, där vi har lagt upp också alla våra gamla videos under 6 år in bara för medlemmar. Vi raderar ingenting. Jag vill hellre spara alltihopa. Mm. Men vill man se som gammal följare av de videorna vi har gjort, då kan man alltid gå in och vara medlem och se det. Och sen alla privata bloggar vi gör och har gjort här nu sedan i januari, de hamnar ju bara för medlemmar. För de kommer aldrig någonsin se dagens ljus på YouTube som det gjorde förr. Som nu den här videon som är tillgänglig för alla. Sen vill jag avsluta med att säga att Carina gör brutalt fina armband, smycken, halsband, armband, fotlänkar, örhängen kommer att komma, allt det här. Hon har redan bara lagt ut några stycken, man kan köpa dem direkt på vår hemsida. Vi har även tagit tag i det här med att du kan köpa dig
En diamond painting. Precis en sån tavla som Carina gjorde till allihopa i LaxTon. Lenny också fick en. Och Johan, Niklas, Tony, Andreas, mediumet, familjeporträtt med barn, fru och så vidare. Borgvattnet, Prästgården. Vill man ha en tavla som hon gör personligen till dig, gå in och kolla thomascarina.se. Tack för att du tittat. Ha det så fint. Hej då. Hej då.